är född 1997. Den är Gustav Nilsson. Ja, vad säkert han gör det. Gustav Nilsson med läget. Och Gustav Nilsson är tvåmålsskytt i matchen. Vilken drömstart för Gustav Nilsson. Gustav Nilsson! Vilket mål han gör. Här har Gustav Nilsson. Gustav Nilsson, Storklund hänger inte med. Nilsson håller balansen och skjuter i mål. Ja, den tappar. Nu kommer Gustav Nilsson i lika läge som han hade i första. Han gjorde mål och så gör han mål igen. Ja, det är farlig Gustav Nilsson.